God morgon. Idag så vaknade jag tidigt, klockan 6, aspigg, du är käkad, jag drog till gymmet. Asnice, riktigt bra morgon. Så kommer jag hem, jag tänker jag ska softa lite. Så bara... Och så vaknar man nu. Kolla. Ångest. Ångest, blöjt. Ja, vad brukar jag säga? Ny dag, nya möjligheter, right? Igår så snackade jag och Dennis om att eventuellt dra fika mitt på plattan. Alltså jag vet inte om, nu efterhand, jag vet inte om han drev eller någonting. Jag var faktiskt seriös. Och jag vet, alltså ibland så planerar man saker, men så är det inte seriöst från ena hållet. Eller det är väl, ja, det finns bara ett sätt att ta reda på det. Fan, vi ringer han. Hej, det är match idag eller något sånt där. Ja, man kanske kan göra några så här roliga grejer här sen. Ska vi se om han svarar då. Nej, jag ska käka lunch med allt. Hej Dennis. Dennis! Som jag skulle träffa för typ 2 timmar sedan och käka lunch. Nej, men jag somnade. Men jag som med picknick, du var seriös med det? Ja, vi bestämde igår på din jag streamade live, du streamade live, vi bestämde det. Tror du att jag hittar på grejer jag inte hörde? Nej, men jag menar, jag trodde inte, alltså jag trodde du drev, men jag är på. Vad skulle jag driva? Vi har fan käkat picknick på ICA förut och ute på snön. Jag är på, lätt. Ja, men då så. Ja, jag tänkte jag ska dra milen snabbt, duscha och så är jag klar. Ja, men jag möter dig i Mosen då, för jag måste kolla och fixa min telefon grej. Okej, okay. Ja men bästa, vi ses snart då. Ja, bästa. Okej, jag älskar dig brush, jag älskar dig min fucking broder. Jag älskar också, det är guld brush, right? Bästa, har du bäst. Puss. Nice, jag tänkte jag måste skynda mig i så fall. Jag ska dra och springa ut och jogga milen och grejer. Så bara smack, duscha och sen bara smack. Ska vi ha picknick och grejer. Fan, det kommer bli dunderdag idag. Den här gången faktiskt riktigt nice. Tog på 46 minuter. Sist var det 48. Så det är improvement, det var bra improv, jättebra. Det är riktigt nice, jag är nöjd som fan. Så jag har bestämt att träffa Dennis, inte i Malmö Navy. Vi ska träffas utanför Adidas. Så vi får se om han är här i tid. Dennis! Åh, bratan, normal och blöjt! Jag själv då. Jag vill ha min boy, men jag hade en boy, men den dog. Det är så? Ja. Om ni inte vet vad boy är, det är så här sparkcykel. Så jag tänkte hyra ett par sådana. Ja. Vet du vad jag tänkte också? Du fyller år på söndag. Ja. Jag vet inte om du såg att jag la upp på Instagram. Ja, men vad menar du med att sjunga? Jag fyller på söndag, jag fyller idag. Nej, men man sjunger i förskott. Så vi är på äventyr just nu och letar efter såna här sparkcyklar, ja, man kan hyra. Det och det är så jävla fult, för folk tar ju typ med, alltså de ska ju stå på gatorna egentligen. Ja. Så tar de med sig dem upp till kontoret typ. Man får inte göra det. Nej, och så låser de dem och så tar de dem efter jobbet typ. Fan. Men vi har den här nära oss. Eller man ser. Så vi har gått runt och letat efter de här elsparkcyklarna. Alltså folk lägger dem i lägenheten eller någonting. Så att det har varit 3-4 stycken. Man går runt för ett länge. Så vi bara... Nu har vi hämtat filt hemma hos Dennis i alla fall. Och vi ska till Ica och handla lite. Ja, och så battar de. Ja. Jag vet inte om vi ska köpa. Jag tänkte att vi ska köpa en tårta. Det ska vara så på riktigt. Ja, man ska sjunga högt och tala på platta. Alla som kommer. Jag hoppas det går bli good time. Jag vet inte om det. Good time. Så jag tänkte ändå, eftersom att vi ska fira din födelsedag så här. Ska vi ta kanske något så här för 2 pers så här, prinsess. Gillar du prinsesstårta? Nej. Gör du inte? Nej. Va? Hur kan man inte gilla prinsesstårta? Vadå, hur kan man? Jag är från Saturnus, så jag är alien. Det är därför. Jaha. Ja, varför sa du inte? Ja, men vad fan, jag tror du visste. Ja, men kan du brösta ändå? Nej, jag skojar. Jag får välja när jag fyller år. Okej. Ja. Du fyller inte år nu, du fyller på söndag. Ja, men... Okej. Nej, okej. Den är så god ut, panakotta ju. Ja, jag älskar panakotta. Ja, vanilj panakotta. Jag älskar det, det är min favorit. Ja, men då så, då vet du. Men det är inte tårta. Men det är ändå... Alltså, det är saken jag väljer liksom. Jag vill, ja, exakt. Ja, exakt. De första som kommer, vi köper 3 för 10. Vem tar vi? Vi tar 12 stycken. Okej. Så bjuder vi dem på de som kommer liksom. Så fikar de oss. Jag tycker om det inte kommer några. Ja. Då får vi ge bort dem till någon som... Någon utliggare får vi på dem. Ja, jag vet inte, det verkar inte som att det är någon här. Nej. Jag trodde du hade många följare, men vad händer? Ja. Men de bor inte i Stockholm alltså. Nej, du har bäst följare i Stockholm. Den är 5 i 5. Vi lever på hoppet. Ja. Ska vi köra här då bara? Vi kan bara lägga oss. Ja, här är det bra. Ja, nice. Det var skönt när ni är så kom en filt också. Vi har fika till er också. Ja, exakt. Ja, men bästa. Det här är så här små donuts. Ja. Om ni vill ha. Alltså jordgubbar, det är... Men jag bara så tänker mig såhär allergisk. Sen när barnen såhär nätter så bara sjuk. Men det är bra content. Men vad fan? Vad börjar jag stoppa? Nej, hallå, polisen har kommit. Får vi göra det här ens? Ja. Får man så? Ja, men det är ju inte längre sjukaste. Vadå? Jag vet inte hur det ska längre.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need no help. Jag är fett snygg, alltså, tro på mig. Det här är typ helt fram. Allt är startklar. Donkan i mitten av plattan, vem är som oss? Jag slår inte, vi bäcknar inte, vi äter dom. Vi äter bara till en dom. Vem fan är som han? Alltså, chilla, så jag vågar inte. Okej, prova. Han kommer inte tycka om det där. Nej, han kommer inte tycka om det. Fan. Kolla. Vad gör du? Du var fett då. Det var inte allt. Var det? Var det? Ja. Nej, jag vuxen. Nej, vuxen. Det här är så här födelsedag. Han fyller upp på söndag. Så jag tänker så här, ska vi sjunga högt på Dennis? Har någon firat födelsedag på plattan så här? Alltså, jag tror inte någon har gjort det. Jag har en bra idé. Att han står där och sen vi är med och sjunger. Nej, vi gör det bara. Det är mer skämmigt än det här. Vi ska ta skämmigt, det är good times. Vi ska inte vara snälla. Det är good times. Om vi ska komma ut, jag tror att det är så här, jag fyller hårt. Så bara, du ser Thomas. Jag må han leva, jag må leva ut i undrade år. Fy fan, lever till mig själv, jag lever. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Vadå, ska du bara leva tre gånger? Ja. Du ska ha en sån vänlighet. Ta min telefon, kolla. Han har taggat sig själv, kolla. Jag träffade på Daniel helt random. Fett random. Jag såg dig springa runt så här mellan folks ben och grejer. Jag vet. Jag tycker det är nice med de här videorna du gör på. Gör det är nice. Fan vad nice. Det är nice. Jag vet inte om ni har sett, ni kan gå in och kolla Daniel Norlin Instagram. Fan, tack så fan. Nice. Bara fortsätta så. Det blev ändå många människor. Alltså fan, är det... Var det typ så här 100 pers kanske totalt. Men i början var vi Ja, i början var vi så här familj. Nu blev det så här släkt. Tack, tack. Vad tyckte du? Var det nice födelsedagsfirande? Ja, fett. Det är så här som ett förkrök inför, eller så här, inte förkrök. Med barn, vad fan säger du? Jag menar så här förrätt. Ah. Inför födelsedagen, förrätt. Ah, okej, okay. Exakt. Ska vara skåd, då är det så här middag. Ah. Exakt. Det är många som har undrat om hur vi ska göra med de här ja-videoserna. För att det har inte kommit än på ett tag. Och det var för att vi ville ha 75 000 likes. Det var det vi sa. 75 000. Men det blev någon glitch eller någonting. Så att alltså, folk som likade, den likades inte. Så den nådde typ 50 eller något sånt där. Exakt. Så eller? Om ni nu vill ha del 4, the end of Ben fucking Mitkus. Ni kan hashtagga det. Hashtag del 4, hashtag Ben of Mitkus. Så går ni till del 3 och likar den nu. Så fort den får 75, då kommer del 4 och... Jag tycker synd om Ben. Jag är glad att det inte är nått 75 ändå. Jag är så här glad. Men jag kommer få det nu och då är det över. Don't do it. Så vi tänkte avsluta dagen med att gå till den här Asahi Fondo. Ni har undrat vad det här heter. Det heter Asahi Fondo. Det är när man gör egen mat. Det var här, Korean barbecue. Det var här jag hade min dejt med hon som ingen fick se. Emma Bugo. Vad fan var du tvungen att säga? Vad fan spelar det för roll? Det var ju 100 år sedan. Nej, what the fuck? Det här är såhär VIP-rum. Vi faxade det. Oj, det här var fett bra. Tjena, man. Det är sån här lurer. Oh my gosh, vad hårt det där. Fan, nice. Så här steker man, eller hur är det, Miriam? Yes. Ja, nice. Varsågod. Men jag fattar inte, alltså, är inte ni hungriga? Varför inte ni börjar steka liksom? Vi vet inte hur man gör. Gör man så här eller? Alltså, du lägger bara här. Exakt. Jävlar. Ofta inte du visste. Nej, jag visste inte vad jag gjorde. Tack för att du lärde mig. Det min morsa gjorde, alltså så här. Med så här kött och... Vad gör du? Alla, Daniel, du lär ju äta den där rå. Nej. Rå, du måste äta den rå. Ja, skojar du med mig? Vi kör, det är dags. Fy fan. Vilken? Börja, kör. Den här? Kör den bara rå. Yes, nu är det bra. Det här är bra. Va? Du lär ju gå ut där framför alla människor och sjunga ryska nationalsången. Alltså va, skojar du? Nej. Россия, священная наша держава, Россия, любимая наша страна. Jag bara säger tack för idag och glöm inte att ni alla är guldvärda. Nej, vet du vad, Emilia? Ni är fan diamantvärda. Åh. Nej, ni är... Vad heter det? Men förstör inte momenten. Okej. Stjärnstopp. Nej, du vet, Lionel Messi, han vinner den här pokalen. Ballon d'Or. Ni är Ballon d'Or-värda. Ja, tack så jättemycket. Tack för att du har börs.
Tack för det. Nej, vänta, är bra. Ja, det kom bra. Okej. Okay. Det var ju okej. Vi hörs imorgon. Hejdå, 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 bro. Fan vilka underbara vänner man har ändå. Men nu är det ändå, det är alltid segt att lämna dem så här. Men nu ska jag beställa Uber här. Ska vi se. Hey, what the fuck, jag fick en Range Rover. Jo, oh, det brukar aldrig hända. De har sagt på appen att det är typ så här en på 1000 som. Jo, det här kommer bli fett kul att resa ju. Ey, vad fet, wow. Shit. Jaha. Ja, tjena. Tja, vi ska också till Simona. Ja, ni ska till, vi är samma åker. Vi är samma åker. Det är nya Uber-appen. Squad Uber. Uber-squad. När kommer jag igen? Vi korkar upp för sommaren. Ingen vill ju missa något av Ben. Solen går aldrig ner. Tack så jättemycket för idag. Det blir 255 kronor. Just det. Ja, jag ska, min plånbok är där hemma. Jag måste, 5 för 5. Ja, 5 stjärnor kanske. Så jag är hemma nu och jävlar, det har varit en riktigt fantastisk dag. Oh, fan, nu när jag kom hem så insåg jag det här ju. Just det, jag skulle göra någonting här. Vad fan. Det är fotbollsmatch nu som pågår, tror jag. Eller det kanske är slut. Hallå? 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 Vem var det som vann? Nej, ingen meddelelse. Fan, jag pratar ju med människor. Fan, de har ingen respekt. Alltså det där är respektlösa människor. Jag undrar verkligen vem som vann. Nej, men hur känns det? Det känns så jävla skönt att vlogga igen. Eller, alltså, jag har gjort lite YouTube-videos nu. Men det har inte varit content på så sätt. Så nu, det kommer bli så massa mycket content. Jag har sett många som vill att jag ska göra så här vloggveckor och massa såna här saker. Det kommer komma nice grejer. Jag måste bara komma igång lite. Det känns lite ovant fortfarande. Men det kommer bli riktigt nice faktiskt. Ni kommer älska det. Och jag kommer älska det. Och det kommer bli så jävla nice faktiskt. Så ni har mycket att se fram emot. För att jag har under den här tiden som allting. Jag får ju idéer varje dag. Så jag har skrivit ner massa idéer. Och wow, alltså om ni tyckte den här jag svarar ja videon var bra, då vet ni inte vad som kommer skall, kan jag säga. Alltså om ni tyckte crossbar var bra, då vet ni inte vad som kommer. Så ni borde, jag hoppas ni ser fram emot det här. Så vet inte, jag ska sätta mig och redigera nu. Sen är det en ny dag imorgon, nya möjligheter. Jag kommer inte vlogga imorgon på grund av en anledning. Det finns en sak som jag kanske inte vill visa. Men efter det, på fredag och sånt där, så kommer det, all right. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge. Så tycker jag ni kan lämna like också så här, innan jag säger då, så all right.